ser man vad vi jobbar med liksom. Hallå, kör vi nu eller? Exakt, och jag står och käkar den här. Kör de löpet nu eller? Okej. Okay. När är vi med nu sen då? Okej. Okay. Mm. Vad är hemligheten bakom en riktigt god kanelbulle? Mycket smör och mycket socker. Och mycket kanel. Det är så enkelt. Ja. Vi ser ju att det går undan. Hur många bullar hinner ni med idag? Idag hinner vi med resterande kanske, vad är det, 4 000 som vi har kvar. Och sen gjorde vi 12 eller 14 000 igår. Det är många bullar. Det är många bullar. Kommer ni sälja alla de här bullarna idag? Ja. Det brukar alltid ta slut varje år, även om vi höjer till nästa år så tar det alltid slut. Det är ju mycket diskussioner, du får helt enkelt avgöra vinnaren här. Vilken bulle är bäst? Är det kardemummabullen eller är det den klassiska kanelbullen? För mig är det ju kanelbullen. Men jag tror att 80% av alla som handlar bullar här tycker att kardemumman är godast. Men jag är en trogen kanelbulle. Okej, ja, nej men som ni hörde, det är smör som är huvudingrediensen och även kärlek. Så att ska ni baka hemma, gör det med kärlek och med mycket smör.